Ja, jag skulle egentligen inte ha talat om det, men det var så att jag hade ihop det med halvans Britta där i ungdom. Och jag tyckte mycket om när det gör det. Det är så mycket som man tycker om en bra båt som man känner till varje upphav i det. Och har tyckt om lägtan. Ja, det var liksom bestämt mellan oss två. Men halvans, det var ju då ett sånt där storställe och han stod där i väg på utbildning där på Hausen och så där. Så han glidade till Stockholm, tror jag, och det var det. Och jag gittade hem, jag väntade. Skriv något brev till varandra i Gerba, men det var man ju hemskt dåligt på. Men så bestämdes det i alla fall att vi skulle träffas på Pingstbasaren och trodde upp i Hosarenge. Och det blev ladi och det blev pingst. Jag kommer så väl ihåg när jag cyklade upp. Och ställde nere med dansbanan. Det som det var, där får jag säga dansa här förbi där med en karl som jag aldrig har sett för. Där kommer han med festman, kan ni tänka. Och då tänkte han, nog ger jag till ossan i det här nu. Cyklar ner till sjön och sätter det upp på sen på tåg hade jag med mig. Och började dra ut. Det var en sån fina morgon. Joglas Inger in i strandmarken. Våga klockan mot båt. Det var jag på i famnen. Jag tänkte nog att jag skulle ha sökt och se om inte tosken talar. Så jag kastade åt, jag vet jag. Och fick upp en så helsike stora torskkostare, ja. Och då tänkte jag med detsamma att det här det blev något så ströjt mot att då sorkade med det i mortelig. Så jag kom inte ihåg förrän jag kom upp på landbacken att jag gått bort och dränkt mig. Jag tänkt många gånger att tänk vad mycket man aldrig hade varit med om man inte hade tagit upp den här torsken. Jag vill riktigt tacka till er också som har engagerat det här också. Jag tycker det är väldigt fint jobb. Det kan gärna vara en sån här festival där som varje sommar. Det skulle jag kunna ha. Tack. Gracias.